Då är vi hemma hos Yngve Wallro som har elementfläktar sedan 2010. Och hur många ställen har du på? Jag har dem på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 element. 7 element. Och hur tycker du det har fungerat? 100%. Kommer du ihåg hur det var innan du satte dit dem? Ja, jag träffade en av dina säljare. Ja, Anders. Anders, som pratade sig varm om elementfläktarna. Och undrade om jag ville prova. Och det gjorde vi. Han kom hit och monterade de här fläktarna som vi ser efter golvet. De andra fläktarna har jag själv monterat. Men när vi hade monterat de här fläktarna så tog det 4 timmar för att temperaturen i rummet ökade 2 grader. Då var det alltså smällkalla vintern ute. Och jag tyckte det var så bra så jag fortsatte montera fläktar undan för undan. Vilket innebar att temperaturen höjde undan för undan. Så det slutar med att jag har en bergvärmepump som ska gå på... Det här är special som... Ja, men det, så är det ju. Ja, kurva 40 skulle den gå på för att ha en normal rumstemperatur. Och den har jag sänkt undan för undan. Så den går på mellan kurva 18 eller 20. Mitt i smällkalla vintern. Från 40 till 20. Från 40 till 20. Ja, och då blir det mycket mindre förbrukning också. Ja, visst. Och värmekällan som är värmepumpen, den går ju i stort sett på halvfart hela tiden. Ja. Så att jag är hur nöjd som helst och kan på det varmaste rekommendera de här värmefläktarna. Ja. Ja, då får vi tacka för oss och lycka till i framtiden. Tack. Hej. Hej.